Harbor Fuat. E Holin har yor yog min yaka ok stolar skor e sko halin. E shoket har pi svis ok shiskop mat bord ok fira stolar. I vår dags rummet har vi en TV och en soffa och ett bord. I sovrummet finns en säng och byrå och garderob och öppen spis. Ett litet sovrum där finns en barningång och bord. I badrummet finns en dusch och toalett och handtvätt. Ute finns en gunga och sandlåda. Min granna har fixat hus.